Jag heter Magnus Persson Atlevi. Vi är här på min hemmaklubb, Lunds Akademiska Golfklubb. Och jag vill dela med er ett tips som är väldigt enkelt. Innehåller mycket teknik, men det är inte speciellt svårt tekniskt sett. Och det handlar om avslutningen. Och det är två saker som jag vill att ni ska prova som kommer hjälpa er. Och jag kan visa här lite grann först. Där har ni min avslutning och då ser ni att bland annat att klubban är parallell med marken och jag är väldigt rak här. Och fördelen med det för att få klubban parallell här, det är att jag får rotation igenom här. Det som man kan se hos många amatörer, det är att ni stannar upp och att det är mycket armar och ni får den här avslutningen. Om jag visar så här med klubban lodrätt, då blir det mycket armar och händer i svingen. Men kan vi få den här avslutningen, som ni även kommer att se på TV, både proffsdamer och herrarna, så får ni mycket mer kropp in. Den andra biten är då att jag står rak i kroppen här. Ibland kan jag se många amatörer stå lite grann så här. Och då kan man få ont i ländryggen. Så att det är den stora skillnaden också mellan svingarna från 70-talet och dagens moderna sving. Att vi håller oss mycket mer rakare och därmed också mycket skonsammare för ryggen. Så de två tipsen jag vill ni ska prova. Lycka till med dem. Vill ni veta mer så finns jag här på Lunds Akademiska Golfklubb. Tack så mycket.